Johanna. Välkommen. Tack. Hej. Hjärtligt välkommen. Hej. Fyll på. Känn dig som hemma. Där är Martina där bakom. Hon kommer att svinka dig lite så där att du inte glänsar på bild. Så. Sen efter inspelningen, så om du vill ha avsmink så är det bara att komma och säga till mig. Skönt. Innan du går så fixar jag det. Perfekt. Marcus Fagervall är en svensk sångare, född i Kiruna och uppvuxen i Övertorneå. Hans föräldrars ursprung gör att han flytande talar både finska och tornedalsfinska. Han var först sångare i indierockbandet Liquid Scarlet innan han sökte till Idol 2006 och tog hem första platsen. Hitsingen Everything Changes släpptes dagen efter finalen och han turnerade land och rike runt som firad soloartist. Ett år efter Idol-segern sas skivkontraktet med Sony BMG upp. Marcus menade på att det var ömsesidigt, då bolaget förutom turnerandet även tyckte att han skulle hunnit med att släppa en andra platta. Han fick nytt kontrakt på BD Pop och släppte albumet Steal My Melody, där han själv bidrog som låtskrivare. Innan han valde att satsa på musiken hade han en karriär som ishockeyspelare. Sin skridskovana fick han väl användning för som deltagare i tv-programmet Stjärnor på is, som han vann. Under hösten 2010 var Marcus med i föreställningen Club 27 på Maximteatern, som hyllade artister som Kurt Cobain och Janis Joplin, som förlorat livet blott 27 år gamla. Välkommen Marcus Fagervall. Hej. Hej. Tack. Tjena. Marcus. Hej. Om vi går tillbaka till 2006, så hur förändrade den här Idol-segern ditt liv? Men det var ganska radikalt, för att året innan så hade jag jobbat som rivare, gick på byggen här i Stockholm. Jag flyttade ner, jag hade pluggat upp i Norrland, och så vart jag less på att plugga, så flyttade jag ner hit och ville göra någonting helt annat. Mm. Och så ringde jag och tjatade till mig jobb som rivare på byggen och sådär. Och så gjorde jag det i ett år, och sen en söndag så sökte jag Idol på bakfyllan. Och sen är resten, sen dess har jag hållit på med och grejer kring musiken. Så det var ganska sådär, från att vara på byggen och haft blåställ och burit en massa tunga saker till att jag hamnade mer under rulliansen och faktiskt, som jag har drömt om sedan jag var liten. Men hur var det? Var det en bra förändring eller en dålig? För att det har ju två sidor. Alltid. Ja, ja. Jag vet inte om jag kan svara ännu på det. Alltså, även fast det har gått flera år, men det är så mycket som jag känner att det är så mycket intryck och lagera allt det där och sätta det på plats i hjärta och själ, och som man fungerar som person och tycker om sig själv. Det har jag känt har varit en extremt svår process, och jag vet inte hur långt jag har kommit i den ännu. Jag känner mig fortfarande lite så här rubbad känslomässigt och på massa olika sätt. Alltså jag ångrar aldrig att jag var med i Idol och inte Stjärnor på is eller det jag har gjort, utan det är jag jättestolt över, för att jag var så fokuserad och jag gjorde det bästa. Men det som har hänt i efterhand är liksom, det var jag som inte förberedd på, och det har tagit mycket större energi än vad jag någonsin hade kunnat trott. Och att jag känner mig, alltså just med, jag har alltid baserat mina beslut på hjärta och mage. Lite intuition, jag har känt hur det känns överhuvudtaget om jag ska gå in i någonting nytt som jag inte vet någonting om. Hittar jag någonting positivt så greppar jag tag i det, och känns det bra så då går jag in hela vägen. Och det som har skett nu under åren, att man har som, nu är jag verkligen i ett vägskäl där jag inte känner någon inspiration. Och det har jag känt ganska länge. Det är också det där, alltså nu 5 år till exempel är en ganska lång period. Alltså man hinner ju förändras ganska mycket som person. Och man förändras också av andras blick på sig själv på något sätt. Ja. Att jag tänker att det kanske är allt som krävs att ta den där liksom lilla pausen och komma ikapp, som du säger, och säga okej, vem är jag idag? Mm. Vem är jag i den här sociala rollen? Mm. Och kanske också ta tillbaka kontrollen, för är det du har på något sätt
omgivningen bestämde mer vad du var än vad du själv bestämde. Ja, precis. Ja, det kanske blev så. Och det blev så mycket, alltså det blev så många spelningar. Jag kände som en plikt att jag ville fara ut och spela för att det var så många som hade röstat. Mm. Just i Idol också, som hade, då kände jag som att nu vill jag spela massvis för att få träffa de här som har ringt och röstat. Mm. Men det blev en riktig, liksom, det blev mycket jobb under 2 år där. Men jag kan förstå det här på sätt och vis, även om jag aldrig någonsin har varit i närheten en liknande situation. Men jag behöver mycket tid för reflektion, för att förstå vad det är som har hänt, varför det har hänt, hur agerade jag, kunde jag ha gjort annorlunda. Och får jag inte det, utan att jag känner att det pressar på mig alldeles för mycket omständigheter som bestämmer vad jag ska göra, då mår jag inte heller bra. Nej. Utan man måste ha den här, och det var kanske en lång period som du hade då, där du inte överhuvudtaget fick någon chans att reflektera. Nej, precis. Och det kan ju vara pressande i sig att man inte får det här andrummet alls. Tiden. Ja. Det finns lite en styrka också i det där att många förväntar sig att idolartister ska vara dagsländer. Mm. Du har liksom redan bevisat dig. Mm. Så du måste inte för någon annan skull fortsätta om inte du själv vill. Nej, precis. Jag hoppas att du inte gör det ändå, men alltså så här, det är bara av själviska skäl liksom. Men det, du blir så här terapitimme det här. Ja. Ja, så involverad. Du är så veckans terapitimme och du behöver inte ens betala. Grymt. Och så säger de att finnar har svårt att tala om känslor. Höppe, ja, precis. Det men det där, du var ju borta en tid i alla fall. Du reste någonstans. Var det Thailand, Laos och Kambodja? Ja, precis. Hur länge var du då? Jag var borta i drygt tre månader, 3,5 månader. Hjälpte det då? Jo, det var väldigt skönt att få miljöombyte. Det var just i det läget jag så här, då la jag av med allting. Då var jag sånt där, jag bara, nu slutar jag och så drar jag iväg. Så rakade jag bort mig håret och så drog jag iväg och reste. Vilket var fantastiskt. För du rakade du allt hår bort? Ja. Varför det? För att jag hade så långt svart hår och jag tänkte att det skulle vara så varmt i solen. Jag tänkte att det var någon sorts asketism eller någon symbolvärde. När Britney Spears fick ett tuff. Nej, jag är färdig med offentligheten. Ja, precis. Det tänkte inte jag. Nej, jag drog bara av det och så tänkte jag att ja, men då drar jag iväg och reser. Och det var skönt. Det var riktigt skönt. Sen dess har jag som tagit det rätt så lugnt och inte gjort så mycket. Det vet jag ju att när vi bad dig vara med i det här programmet så sa du något åtminstone nej. Så där först, att det är inte så motbjudande att ställa sig och uppträda i alla fall. Det är ju skönt för mig att höra. Ja, nej, men det kändes jättebra att komma hit. Just för att det har jag gjort de senaste åren. Jag sjunger på finska, det har jag inte gjort tidigare. Och det har bara känts bra att göra det. Det är en ganska sån här stämningsfull, lite sorgsen låt som du kommer att sjunga. Kan du berätta om den någonting? Ja, det är först och främst ett Kiruna-band som har skrivit den som heter Willie Clay Band. Den engelska titeln heter The Miner, fast det är en kille från Luleå som heter Hasse Alatalo som har översatt den till meänkieli. Och det handlar egentligen om att växa upp i en gruvstad. Att man är en viss person när man är uppväxt därifrån. Och den kan man aldrig liksom lämna på något sätt. Man är skapt i sin omgivning. Scenen är din. Tack. Får vi höra. Meänkieli. Yes.